couvert, il est là. Ok. C'était le cas? Enfin, visite. What's the occasion? School. Jag vet vad som har hänt. As you want. Du måste ju fatta att det var ju inte meningen att såra dig. Det var ju inte med flit. Johan. Men det fattar du väl? Alltså det var ju inte meningen. Fan, Johan. Skål. Johan! Ja men Johan! Ja okej, okay. Det var en dum sak, vad ska jag göra? Ja det var en jävligt dum sak! Ja men jag har bett om förlåtelse! Men Adam för fan! Kom igen Johan! Det räcker inte att du bara kommer hit och säger förlåt! Men vad ska jag göra då? Jag vet inte, du får ordna det på något jävla sätt. Jag kan inte ordna det. Jo men vad fan. Men okej, jag gjorde fel. Ja du gjorde jävligt fel. Ja okej, men så jävla fel. Hur jävla fel? Var det inte fel? Nej jag hade inte gjort samma sak. Men du skulle gjort samma sak. Jag hade fan inte gjort samma sak. Du skulle gjort samma sak. Nej jag hade inte gjort samma sak. Åh du skulle gjort samma sak. Jag känner dig. Jag hade fan inte gjort samma sak. Du är på väg eller? Okej. Okay. Hej.
the occasion. Skål, Adam. Skål, Johan. Skål. Jag vet vad som har hänt. Vadå? Jag vet vad som har hänt. Vadå? Vadå har hänt? Men låtsas inte som att du inte vet någonting! Vad har hänt? Vad har hänt?